Välkomna till Lunds universitets monter. Jag sitter här med Per Anders Rudling som är docent vid historiska institutionen Lunds universitet. I din forskning så sysslar du med nationalism, identitet och historiebruk, Ukraina och Vitryssland. Och vi ska prata om din bok här, The Rise and Fall of Belarusian Nationalism, 1906-31. Och det är verkligen en snårig utveckling för detta land. Landet mitt emellan väst och öst. Och när jag skulle läsa den här boken så måste jag erkänna min okunskap. Jag visste knappt var landet låg. Jag visste inte så mycket om landet. Så jag gick till mitt gamla, min gamla husbok, NE, Nationalencyklopedin, och läste på. Och jag tänkte jag ska bara lite kort dra för er, om ni var lika okunniga som jag var. Ytan är alltså ungefär hälften av Sverige. Det bor ungefär lika många invånare, 9,5 miljon. Huvudstaden heter Minsk och landet blev självständigt 1991. Och man hade fria val 1995. Och den nuvarande Lukashenko blev vald faktiskt då. Men har sedan övergått till en mer diktatorisk styre. Det är ett land som har haft väldigt många härskare genom åren. Och landets språk talas endast av cirka 3%, och det måste ju vara väldigt annorlunda och väldigt svårt att leva i det landet då. Och det enda jag egentligen kunde dra mig till minnes när jag fick boken i min hand, det var Tjernobyl. För det är någonting som finns hos de flesta av oss här i alla fall. Så då tänkte jag att då gör vi en karta, så nu ska jag visa er var detta land ligger. Och det är ju, jag vet inte om ni ser, men det ligger alltså mitt Ukraina, Ryssland, Litauen och Polen. Så det ligger verkligen mitt i. Och det är det landet vi ska prata om. Så jag tänkte att du skulle berätta vad din bok handlar om lite kort. Och så fortsätter vi att prata lite sen. Ja, jag är ju slavist i grunden. Med ryska och ukrainska som bakgrund. Men jag började bli intresserad av Vitryssland ungefär i samband med att Lukashenko kom till makten. Här är en region i Europa där nationalismen är hegemonisk. Ett grannland till Lettland, till Litauen, till Polen, till Västukraina. Den nationalismen är hela nationens raison d'être. I det enda fria valet landet haft röstade för en kandidat som lovade att upphäva landets självständighet. Att så presenterade Sovjetunionens sammanbrott 20 år före Putin som ett stort trauma. Hur begriper man detta? Nej. Hur ska man förstå detta? Varför finns det ett sådant land? Varför finns staten Vitryssland? Den vitryska nationalismen ska jag kunna argumentera nog den svagaste nationalismen i Europa. Och dessutom den mest senkomna. Den vitryska historikern och sociologen Valher Bulhakov, han skrev att den vitryska nationalismen rent kronologiskt ligger ungefär 60-80 år efter den ukrainska. Och den ukrainska i sin tur är en av de mest senkomna nationalismerna i Europa. Om den första ukrainska tidskriften trycktes 1848, så kom den första vitryska tidningen 1906 på vitryska. Om bibelöversättningen på ukrainska kom 1923, fanns det en vitrysk bibel först 1973. Varför finns det här landet? Ja. Hur dök den upp? Och hur kommer det sig att den här nationalismen inte utvecklades på det sättet som den polska, den lettiska, den litauiska, utan en viss uppgång och ett fall? Just den här icke fullgångna nationsbyggnadsprocessen fann jag mycket intressant. Och varför hamnade du just liksom i Vitryssland? Var det den kunskapen om att den steg och sen föll, eller varför hamnade du där? Har du forskat kring länder runt omkring kanske? Det är framförallt det som kallas polska Kresivskodnie, de östra gränsområdena, det som var det gamla mellankrigspolens östområden, alltså Vilniusområdet, västra Vitryssland, västra Ukraina, har varit mitt intresse i flera år. Jag hade en bakgrund i judisk historia, sysslar med östjudendomen och deras kulturella center. Och då dök Vitryssland och Ukraina upp framförallt som en rekvisita i bakgrunden.
Och det fanns i princip ingenting skrivet om Vitryssland alls. I princip så finns det en handfull böcker och nästan alla engagerar sig med den nutida utvecklingen efter 1990. Men uppkomsten av den här staten, kanske som bryter mot så många regler och så många antaganden vi tar för givna när vi pratar om nationalism, fann det väldigt intressant. Ja, det låter som en utmaning. Vi kan ju prata om den här perioden 1917-20 som var en mycket kaotisk period vad jag förstår i landets historia. Vad hände då under de åren? Ja, det har konceptualiserat i en bok. Att se den vitryska nationalismen som ett verktyg, ett politiskt verktyg i händerna på olika rivaliserande regionala makter. Tyskarna efter slaget vid Tannenberg när de drev bort ryssarna 1914 kom att erövra ett område, i princip dagens Baltikum. När de anlände till det som är dagens Vitryssland 1915 så var de förvånade att upptäcka ett folk som, ja, de var inte polacker och de var inte ryssar heller och de var inte litauer. Och de kämpade för att hitta ett ord för att beskriva dem. De använde ord som folkerschaft, folkerstam, alltså nation i vardande. Men snart så insåg de att detta är en annan nationalitet än polackerna. Och framförallt var de väl bekanta med polsk nationalism som de kände sig som ett hot. Och började då uppmuntra och stödja vitryska tidskrifter, skolor, teatrar för att skapa en vitrysk nationalism som motviktade polska. När tyskarna förlorade första världskriget erövrade Polen det här området. Piłsudski, den statsgrundaren i Polen, är väl knappast någon stor vän av ukrainsk eller vitrysk nationalism, men han i princip höll sig för näsan och gav läpparnas bekännelse till existensen av ett separat Vitryssland, en vitrysk etnicitet, och lovade vidlyftigt någon form av erkännande efter en fred. Detta är inte rum. Bolsjevikerna kom erövra detta, men de röda, den röda sidan i inbördeskriget, till skillnad från de vita, insåg detta att vi är tvungna att omarbeta detta stora, gigantiska imperium till en federalstat. Att nationalismen är någonting som måste betraktas och beaktas. Och bolsjevikerna var inte heller förtjust i nationalismen, de såg detta som ett nödvändigt ont. Och de tänkte, istället för att se detta som en form av false consciousness, ett falskt medvetande, så försökte de rida den här tigern. Och skapade då, ta reda på vad vitryska nationalister önskade sig. Om du skapar en vitrysk regering, en vitrysk kommunistparti, en vitrysk flagga, nationalhymn och ger dem vad vi tror de vill ha och skapar ett sovjetiskt Vitryssland, då kan vi stjäla deras eld och kanalisera in det här projektet i en form av socialistisk modernitet. I enlighet med Lenins diktum, socialistiskt i innehållet, nationell i formen. Och drev på en ganska stark process för att skapa vitryska institutioner. En vitrysk vetenskapsakademi, vitryska skolor, ett vitryskt universitet. Och detta fungerade också delvis som en motvikt till Polen. För Polen och Sovjet hade delat Vitryssland mellan sig. Och hade stora vitryska och ukrainska minoriteter. Och i Polen så behandlades vitryssar och ukrainare mer brutalt. Och idén var då att om man gjorde vissa avsteg och gav vitryssar och ukrainarna i Sovjetunionen vad de förväntades önska sig, skulle man också kunna vinna över hjärtarna och själarna i Polen och underminera Polen som fiende. Och detta funkade några år. Funkade nästan allt för väl. För Piłsudski, när han kom till makten, den polske ledaren 26, började delvis kopiera den här politiken och resonera som sådant om vi i sin tur öppnar skolor och stödde vitrysk utveckling i Polen. Kan vi använda detta mot Stalin i sin tur och vinna över vitryssar och ukrainarna för vårat syfte? Ja. Och i samband med detta 26, 27, 28, samtidigt som Piłsudski kommer till makten, kommer också Josef Stalin till makten. Två gamla bankrånare, två gamla mästerliga konspiratoriker som visste hur man spelade fulspel. Och Stalin vred om utvecklingen helt och hållet. Och de som hade kommit ut ur garderoben och ur grannskapet som vitryska nationella aktivister, stötts av Sovjet 21-26, sågs efter 1928 som potentiella fiender, spioner, polska agenter. I princip hela den generationen av aktivister kom att dödas
försvinna in i fångläger och slavlägersystem under 30-talet. Men den här perioden med 1920 och 1931, mycket intressant period som där logiken var delvis en helt annan än under senare årtionden. Med russifiering, sovjetisering, centralisering. Under de första 10 åren gick riktningen delvis i motsatt riktning. Med en kulturell autonomi och ett stödjande av nationella kulturer. Det var ju egentligen bara några, ett hundratal kulturella, kan man säga, intellektuella som stödde detta, men vad tyckte folket? Nej, det var väl det som, så är det väl ofta med nationalismer överhuvudtaget. Miroslav Hroch, tjeckisk sociolog, har ju kategoriserat in den här nationalistiska rörelsen i 3 steg. Fas A, det är när de första aktivisterna upptäcker historien. Fas B, när de börjar organisera sig i grupper. Och fas C, det är ju den tredje nivån. Man får nationalistiska rörelser på stor nivå som kan ha politisk sprängkraft. Och vi har ofta studerat de rörelser, de nationalistiska rörelser som har varit framgångsrika, som har åstadkommit, skapat ett Tyskland, skapat ett Italien, skapat ett Polen, ett Lettland. Vitryssland har kommit till, trots att den här rörelsen blev i princip halshuggen runt 1930, när själva skalet blev kvar och fylls med ett annat innehåll. Folket hade vi inte mycket att säga till om överhuvudtaget. 90% var illiterata, de kunde inte läsa och skriva. De har ingen uppfattning i allmänhet om nationalism och nation, utan snarare var det så att de hade en identitet. Men det kunde vara att jag är smeden X i byn Y. Jag är inte jude, jag är inte katolik. Eller om du var katolik, du är inte ortodox. Du har en klasstillhörighet. Men du pratade det enkla språket. Med en liten grupp profilerade sig lite grann som bolsjevikerna. Som nationens avantgard, som artikulerade den agenda i nationens namn för de människor som skulle komma att ingå i nationen. Men när sovjetiska folkräknare åkte ut på landsbygden för att undersöka när de skulle dra gränserna, vad drar man gränser mellan Ryssland och Vitryssland? Mellan Ukraina och Vitryssland? Folket själva hade väldigt begränsad uppfattning om detta. Och då fick de förlita sig på etnografiska specialister som mätte, som kategoriserade folkdräkter, folksagor, i vissa fall fysiska attribut, dialektala attribut. Och sen drog de gränser efter där de olika etniska grupperna förväntades bo. Och de frångick redan 1924-25 principen av nationell självidentifiering. Idag är det självklart att vi som svenskar, danskar, tyskar självidentifierar oss. I Vitrysslands fall och delvis i östra Ukrainas fall så var det sovjetiska specialister som gick ut på grund av expertis förklarade för de människor som uppgav felaktiga svar. De frågade om vilken nationalitet är du? Åh, jag är ryss. Jag går i ryska kyrkan. Kunde förklara på klingande vitrysk dialekt. Och då sa specialisterna, ja men herregud, ni är ju vitryssar, ni pratar vitryska. Ja, det språket finns inte, det har funnits för länge sedan, men det är inget språk. Vi tillhör ortodox nationalitet och brukar få väldigt sådana här konfunderade svar. Och då blev det nej, ni är vitryssar, därför att här har vi olika manualer på detta, så vi drar begränsen här. Så det skapades uppifrån med ganska begränsat gräsrotsstöd. Medan i det tyska och polska många andra fall var det framförallt en gräsrotsrörelse från Napoleon framöver då. Och det är ju lite grann skillnaden mellan stat och nation då, kan man säga. Känslan av att vara en nation. Ja. Som, jämfört med en stat som kommer uppifrån och säger att här går gränsen. Vad säger du om språket då? Ja, det att det är så få som pratar det. Där finns det många olika, mycket konfunderingar och missförstånd. I Sovjetunionen så är det inskrivet i passen nationalitet, paragraf 6 nationalitet, nationalnost. Och var man då etnisk vitryss, då stod det inskrivet att man var sovjetmedborgare men vitryss. Och då fanns det då modersmål och nationalitetsspråk. Så det officiella nationalitetsspråket i Vitryssland, ja, de hade 4 stycken under 20-talet, men det kom senare att bli 2, ryska och vitryska. Och då är det ofta en sammanblandning mellan modersmål och nationalitetsspråk. Så 71% av vitryssarna i, när de blir tillfrågade i sociala omfrågningar, säger att de har vitryska som modersmål.
men du hör bokstavligt talat inte språket talas, till exempel i huvudstaden minst. I realiteten är det 3%. Men 70% säger att vi är vithustalande som ett sätt att bekräfta sin vitryskhet. Så det är med modersmål och nationalspråk är annorlunda. Vi är säkert en hel del irlänningar på Irland som skulle säga att vi har betraktar iriska, gaeliska som sitt modersmål utan att tala utan att kunna, Så det är en lite lurig situation där att de som talar vitryska, det är ofta den obildade eller mindre bemedlade bondebefolkningen på landsbygden, äldre kvinnor på landsbygden som talar den här dialekten utan att ha någon stark, intensiv känsla till för språket. De bara talar det för det språk de talar. Medan de som har en stor kärlek och intresse för språket är rysktalande intelligentsia som har valt vid vuxen ålder att vitryska är ett modersmål. Liksom Masaryk eller Bedřich Smetana, den tjeckiska nationalpoeten och presidenten, valde att vid vuxen ålder att säga att tjeckiska, inte tyska, är vårt modersmål. Sibelius och Snellman valde finska över svenska. Så du har det talade språket och det språket man älskar. Och det finns väl också bland jiddischister också, jiddischtalande, att de som älskar jiddischspråket talar som regel inte, och så talare har ofta ingen... Det betyder alltså mer än vad man tror det här med språket då, kan man säga. För att lite grann avrunda här nu, hur ser läget ut idag i Vitryssland? Kan du kommentera lite grann? Kommer man närma sig Ryssland? Blir det en union eller? Jag var i Vitryssland för 2 månader sedan. Och inbjuden av framförallt oppositionella grupper och oppositionella historiker. Och intrycket man har därefter efter situationen i Ukraina nu är väl en ganska uppgiven situation. Det är ganska klart att Lukasjenko sitter stadigt i sadeln. Det finns ingen realistisk opposition. Skulle det finnas även i teorin någon slags Majdan-liknande rörelse för att ha en regimförändring, så skulle detta uppenbarligen inte tolereras av grannen i öst. Det blir väldigt klart efter 2014. Så idén att skulle det vara någon mobilisering mot honom i teorin, skulle detta sannolikt kunna följas av ett scenario liknande det ukrainska. Det Vitryssland naturligtvis är mycket svagare makt än Ryssland. Så att Lukasjenko är relativt ung. Han är runt 60 år gammal, har suttit i 21 år och han kan säkert sitta 20 kvar. År till. Men som sagt, ultimat så beror det på hur väl han sköter korten, hur han sköter ekonomin. Och det får man väl säga att till skillnad från Janukovic så har Lukasjenko varit hyfsat effektiv att administrera ekonomin. Och dela, i alla fall garantera någon grundläggande kvalitet, framförallt pensioner och socialförsäkringar och att löner kommer i tid. Men den ekonomi som långsamt sjunker. Men de har undvikit en chockterapi som totalt knäckte Ukraina och Rysslands ekonomi. Så det är långsamt. Men dock nedåt. Men ändå, om man tittar på Human Development Index, är Vitryssland det land i hela OSS som har den högsta levnadsstandarden. Sjukvård, utbildningsnivå, sociala förmåner. Så relativt sett med Ukraina och Ryssland och Kazakstan så står det sig hyfsat bra. Jämfört med Polen, jämfört med Estland naturligtvis. Kommer en annan bild. Ja, men Estland är inte referensramen Vitryssland använder, utan det är Ryssland och Ukraina. De tittar söder och österut, inte västerut, USA. En minoritet på kanske 20% gör det. Men de nationellt medvetna, de nationellt intresserade är en grupp som ligger mellan 15-20% konsekvent. Det är väl så det ser ut i princip. Ett land som ligger Samuel Huntington, inte nödvändigtvis en husgud som jag har, men han pratar om naturligtvis clashes of civilization, och han identifierade Vitryssland som en civilizational fault line. Landet är delat så att den västligaste delen är huvudsakligen katolsk, stora delen ortodox. Så även medan i Polen och i Västukraina kunde religionen romersk katolicism och grekisk katolicism användas som en nationell mobilisator. Det fanns inte Vitryssland. Nej. Så förutsättningarna var sämre. Många byggstenar som vi tar för givna, som behövs kanske för nationell mobilisering, saknades i Vitrysslands fall. Och saknas. Det är intressant. Det var en väldigt intressant bok, även om det var lite svårt att ta sig igenom ibland. Måste jag erkänna. Är det någon som vill passa på att ställa en fråga?
Jon heter jag, och jag jobbar på Östgruppen i Stockholm. Och nej, men jag undrar lite grann, nu handlar det här om vitrysk nationalism tidigt under 1900-talet, men i dagens situation är det också ett problem på något sätt, för nationalism är någonting annat i Västeuropa än vad det är då i Vitryssland. Det är en helt annan kontext, så att säga. Så det är liksom ganska svårt, ett problem för den vitryska nationalismen att den liksom ska försöka blomma upp idag då nationalism känns som antagonistiskt, någonting otidsenligt och förknippas med bruna högerrörelser mer. Ja, det är ju ett val att göra den identifieringen, och framförallt med sovjetiska förgångna så var patriotism någonting sunt, socialistiskt. Nationalism var borgerligt och negativt. Men i min bok här så använder jag ordet nationalism i den nationalism är varken höger eller vänster. Det finns vänsternationalism. Piłsudski började som en vänsterradikal nationalist. Ho Chi Minh var nationalist. Kim Jong-il var nationalist. Per Albin Hansson var nationalist. Detta var en självklar del av moderniteten. Så här har jag alltså studerat den vitryska nationella rörelsen. Man kan prata om det. Nu har jag pratat om några dussintal individer. Var i princip vänsterinriktade. Och vill ha en slags landreform. Använda utbildning, kooperativ för att få en social förändring. Men naturligtvis, nationalism har ofta också negativa konnotationer. Det som finns idag, om jag förstår frågan korrekt, vad gäller dagens Vitryssland, så finns det naturligtvis de som är nationellt medvetna, som är nationellt engagerade. Det är en minoritet, kanske en femtedel av befolkningen, som väljer att tala vitryska aktivt och lära sina barn språket. Ofta förknippar de detta med att bädda Ryssland ryggen och orientera sig mot EU och väst. Mot Litauen, framförallt mot Polen. Men landet som sagt är delat. Och kanske 70-80% internaliserar någon form av grundsyn. Som vi kallar det för ruski mir. Men alltså att de betraktar inte ryssar och ukrainare nödvändigtvis som utlänningar. Utan ser som en del av det svenska projektet. Disa Håstad sa för ett tag sedan frågor om Ukraina, och sa att Ukraina, som väldigt förnuligt, att Ukraina på många sätt var lite grann som Svetunions skottar. Om Svetunion var ett imperialt projekt, det kan vi diskutera, men i efterhand så är det svårt att inte se det, en vissa imperiala drag i detta, så var ofta ukrainarna som britterna skottar. Brezhnev var ukrainare, Podgorny var ukrainare, Gromyko var vitryss. Det var en del av detta, och att det sovjetiska ses inte nödvändigtvis på det sätt som ofta nationalisterna ser det, som en slags ockupationsregim. Kommunismen kom utifrån utländska bajonetter, utan det var någonting som var oss. Och historieskrivningen är liksom det centrala slagfältet för identiteten. Både i Ukraina och i Vitryssland, men medan Ukraina är delat mellan få ganska likvärdiga 50-50 i den historiska inställningen, så är kanske Vitryssland 70-30, ja. I bästa fall. Eller värsta fall, beroende på perspektiv. Tack för idag.